Ja, då är det Ica då. Alltså det skin är lika, det är ut idag. Vad det är för något? Vad är det för något? Det är så här typ en undervattning, så det är så här, inte det. Undervattenskille, gammal rostig så här, undervattenskille. Nice. Mm, faktiskt. Du behöver väl bara klara 7 challenge så är det klart med den. Ja, nästa vecka så går det ju klart den. Så. Ja, vi värmer bara upp med snipers utan sol. Oh, jävlar, kolla. Såg du ner i hörnet, Linus? Rainbow 1255 exploderade 5 killar samtidigt. Hey, what the fuck? Damn, jävla pro player. Det måste vara så här grenade launcher. Dänger ljudet där också. Du, vi ligger fan under, Linus. Det känns inte bra. Jag vet. Fast det här brukar kunna vända fort. Ja, du, jag fokuserar nästan mycket på att få loot drop, men jag behöver verkligen ha den challenge kvar. Vad gör man? Nå, no, skjuter rocketsen då. Har jag inte, jag kommer in i nästa zon typ. Locka. Gött. Damn, man första tittaren, woohoo. One kill för fan, jag har en kill igen. Tittar då? Du vet jag känner ju bra här. Jag kan inte bry mig. Åh, oh, damn, det går inte ner så. Alla, hörs jag bra eller? Ja, det hörs bra. Hörs jag bra nu? Jävlar vad dryg som bygger. Mm. Jag bara checkar läget liksom. Ey, damn vad de gjort med bussen, är ni? Ja, fett nice. Den nya. Åh, damn, de har värsta fotbollsarena här under. Ja, fan. Första gången jag checkar in efter nya uppdateringen. Ville, är det många vid dig eller? Det är bajs många, kom hit. Vi drar en liten drös. Jag blir ju skjuten från alla håll och kanter. Retro, tycker jag. Där, lite mer gräs i glas. Perfekt. Jag har en kill här, känner jag. Alla är inte ensamma, men det är en sak som är säker. Nej. Eller? Nej, det kan jag omöjligt vara ensam i Retail Row. I Retail? Zon. Nej, det är ju, man ska ju få kill till Retail, så att... Omöjligt. Vissa kommer vara kvar där. Oh my god, det är 8 pers på en mig här. Nej! Är vi för långt ifrån? Hej då, Linus. Ja, där borta är du. Han bara drar. Oh! Yes! Jag launchar iväg! Jag är fan guden! Genius, du fattar inte hur det ser ut. Det kom bokstavligen, jag räknade. 9 pers på mig samtidigt. Jag var helt ensam. Nice. Skittrevligt. Ja. Oj, här ligger det lite ut här med mig. Vi kommer förlora den här matchen, tror jag. För en epic på mig. Det var 4 stycken fullutrustade Omegas. Var det? Ja. De har rött okej. De tar ju du alla där i veckan, eller hur? Ja, du, jag är ju så jävla bäst på det här. Ja, det är det. Du vet ju fan själv, när jag spelade 2020 igår. Jag fick ju 7 kills för fan. Jag knockade ju 5 per samtidigt, men jag är okej alltså. Fan, seriöst, jag sprängde upp hela jävla huset nu. Bravo. Men, fan vad bra. Jag tycker vi tar det här från underläge nu. Vi tar det här från underläge och vinner hela skiten. It's a real one, a new reflection. Really pipe it up for this niggas. You gotta be nice for what for this niggas. I understand. You got 100 ban. Vad lyckat jobb alltså. Jag sprängde sig röst. Det var minigan. Vilket dryga jävlar alltså. Jag sprängde upp hela jävla huset. Jag går fan och droppet och tar det. Ja, jag har 3 HP. Ja, kul här. Så här tog jag dropp. Linus, var fan är du där? Du ska ju vara här borta liksom. Du är ju fan. Överallt. Du är ju överallt för fan. De skjuter på mig nu så. Ja, det är jättemånga. Ta smurfen. Ta han! Bra, Linus! Där.
LMG kills. Aki du dog. Ja, okej. Okay. Alltså fan. Ja, ah, det är bra Linus. Mm. Är ni färdiga eller? Ja. Ja, jag kommer, vänta. Hej, jag ville. Du, jag var fan bäst. Ingen halking game, det här inte. Ville, din kille ramlar ner, din kompis ramlar ner. Du, gå och heala eller något, så vi kan få lite teammates kvar. Där Ville, det var en kille som pickar som fan. Du, alltså jag ser inte, vet du va? Ja, du har lämnat. Ja, jag trodde det var du, jag trodde det. Du hade lämnat den. Vänta, vad behöver inte bjuda in mig någon av er? Men jag tror det var jag som spelade, what the fuck? Ja, så här, nu gick jag upp i tire, 64, nice. Jag dog ju innan det, fan. Jag är tire 46. 64, jag är fucking 58. Jag är 58, fan vad kul det här. Ja, 64. Ja, jag börjar ledsen här. Jag måste döda folk. Åh, de har inte kommit upp till hype, de har inte kommit upp till hype. Nej, vänta. Nej, gud, nej det. Jag kommer sen, jag ska dra käken sen, så kicka mig in någonting sen. Är det bra? Ja. Jag kommer snart. Men alltså, lämna Linus, lämna. Ja. Det Linus, eller det bara kicken. Ja, fast det är ingen av oss party leader dummer. Eller går det? Aha, det är party leader. Smart. Vad fan? Ja. Och sen så accept. Så där. Det kan jag så där, så kan jag. Accept. Nej, så. Nice. Nu jävlar. Here are we. Oj, vad efter. Nej, just det, måste lägga in floss här också. Nej, usch. Jo, oh, det är viktigt. Det är viktigt att ha floss, alltså. Det är viktigt. Jag måste börja göra lite mer video så här kommer fram till. Men jag med, Lin, du vet att förra videon gällde ut, det var 6 månader sedan. Ja, sist jag streamade var 4 månader sedan. Sist jag ens var aktiv på kanalen var 4 månader sedan. Eller nej, det var typ 5 minuter sedan. Men jag tycker vi hoppar i. Oj, vad stort den var, eller? Jag ska hoppa. Jag tänker hoppa fotbollsarenan här under, tror jag. Eller nej, egentligen man ska hoppa tilted. Men nej, jag hoppas det är en annan dag. Let's hope I'm a... Aj, jag är inte ensam här, det är en sak som är färdig. Hopp! Du verkar ensam där i alla fall. Jag? Japp. Japp. Det är ingen annan där, så det är nice. I get all the loot myself. Bokstavligen, jag är helt ensam här, kolla. Om inte någon får motstånd av oss. Nej men! Jag skjutade mig själv. Nej, lilla jäveln snor min loot. Vad i helvete? Jag öppnade nyss en kista. Jag fick bandas och en shaggag. Det går inte. Det ska inte gå. Nej, det funkar inte så liksom. Det får man ju inte bara. Det är bara sådär. Från grön AR, woohoo. Nej. Så ja. Ja, vi får en grön AR, woohoo.
klarar man sig långt på. Och alla tjejer, jag har fjällre. Och jag är inte ensam här, fuck. Jag tror jag var helt ensam här, men det var jag inte. Du var. Och sen kom den killen som tyckte att han... Han var bättre med tyckte han. Ja, det är no skin as för fotboll, seriöst. En liten noob. Så kanske det är en noob. Hopp, okej okay då. Ta upp en extra shotgun. Stackars lille snickerboa, kommer jag igen. Där har vi tusen här. Du kära lilla bögjävel, nu kommer jag igen. Ey, var det där? Det är fucking bunker här. Nej, det var bara en ramp, jag skojar bara. Jag bara, va? Vart är du, tänkte jag? Ja, men det såg ut som en bunkeringång med liksom så här grejer över sig, men ja, sen såg jag att det var... Jaha, okej. Okay. Det var lite oturligt, jag hade hoppats på en... Haram! Haram. Snickerboa hoppar då, snickerboa hoppar dig då, hoppar dig. Jag kommer inte klara mig länge, säger jag, va? Du stackars alltså, mig, hoppade dig. Vad gör de där två snubben? Du kära lilla Emil bög, du är fan bög. Snickerboa hoppade dig, snickerboa hoppade dig, och snä, what's up? Arenan är uppe, fotbollsarenan ser fett nice ut ändå. Ja, den är asnice, men den är faktiskt. Det är bajs mycket folk. När jag Linus hoppade på Sniper Shootout, då var det, jag vet inte, kanske var 20 pers. Det är väl lite där mycket kanske. Ja, i en sån där liten ställe liksom. Jag tycker de borde jag ska göra en ny map, alltså den här. Ja, jag är helt ny map, ja det tycker typ alla. För den här börjar bli tråkig. De borde resetta mappen till den första mappen som var. Nej, tycker inte jag. Jag tycker de ska lägga till en massa nya saker istället. Bort till The Towers och lägga till 3-5, en stor skyskrapa istället. Ja men typ så här, nej, men jag vet att ibland tänkte de på att ta bort tilter och lägga till ett slott. Ja men då hade kunnat gjort det istället. Ja det hade varit rätt nice, jag vet inte. Jag hade fan tyckt om det. Och vad tusan gör du där uppe helt ensam på andra sidan? Ja du, jag höll på att loota här, ser jag väl. Ja, men har du en shotgun jag kan ta eller? Nej, jag har inga alls. Jag måste ta supply drops. Det var inte bra. I must go and get some supply, liksom. Ja, vänta 2 sekunder. Så, nu är jag tillbaks. Maul Plata, här har vi en pro player, det ser jag. Det ser jag direkt. Springer jag in i döden nu, ja, man vet aldrig. Ja, där är du beskjuten. De mobbar dig, Kineboy. Tog han. Var är den? Jag dödade honom. Jag ser den inte. Jag dödade honom. Var är han? Tog han? Jag tog han som var här, ja. Ah, okay. Ah, nice. Jag såg han inte. Vad var det där? Jag fick ungefär 70 damage, det är nice. What the fuck is this? Give me that fucking LMG, dude. Jag kommer dö, alltså, där. Kom här. Att det är ingen som kommer och hjälper till här är sjukt. Det är ingen som orkar, alla är kvar i tilltid. Jag måste gömma mig, jag ska ta min shaggjag.
Aj. Alltså. Jag orkar inte, varför? Vart är han? Ja, han är här. Med mig, det jag dog. Okej, ja, där han. Jag måste... Hyra upp fort. Kom igen. Ja, ja. Han sitter och skjuter. Där han. Ja, där är han. Jag hann inte göra någonting för jag har ingen shotgun så det var inte värt att skjuta med min... Nu är jag tillbaka. Ja, har du redan ätit färdigt? Jaha, jävlar. Ja. Vad fan, bra jobbat. Get in! Bra! What the fuck, boom! Vad gör han? Vad gör han? Men, what the fuck, det kommer 20 pizzas nu med loot! Det här är fan det sämsta laget någonsin haft. Ja. Då står du och campar i tilted, så kommer de i sista sekunden och tar min loot. Jag har 9 AR. Det är någon bakom. Alla kvinnor är ett fel. Ta en slut, ta looten där. Bra. Nocka. Vänta tills jag finns här. Take the loot. Nice boys. Nu har jag ännu en kill här. Bra, du kills som rullar in. Jag hade tyvärr, det laggar som fan och sen hade jag ingen shotgun där jag dog på. Och sen är det väldigt... Där ska man i min competition känner jag. Och sen stannar det bara mitt liksom. Aha. Ja men jag skulle spara så kolla så det är sparat. Cause I want this to be in it, cause I got 2 key. Oh! That bitch! Oh vad sämst! Åh! Oh, den är nya! Är det en sk... Akta dig, de skjuter på dig ju! Jag ser det, vad fan, nu ska jag bygga här. Bakom dig. Vart är han? Där. Åh, nö! Åh! Yes! Rest mig! Please! Rest me! Men rest me då! Rest mig då! Rest mig då! Yeah! Oh! Du fan cred till han alltså. Cred till han. Vad viktigt. Du tror mig, ingen brukar vässa folk i känner. Alltså, ja, det är fan värt en applåd. Åh, vad kungen är alltså, fan han är legend. Jag har mina 3 kills här. Jag tycker vi tar det här hem nu. Oh, vad har vi världens läge med? Kolla, det är 10 pers minne dem. Kolla Nube framför mig nu. Vad fan gör han? Ja, du vet inte jag. Låt han dö, snälla. Ja, jag kommer låta han dö. Ta han på berget. Han stod still i 20 sekunder. Den här stod på berget där uppe till höger. Jag vet, ska jag dricka här? Ska dricka dig full. Jag känner mig stark. Känner du dig stark? Där kommer en portafort-grupp igen. What the fuck, det kommer en portafort. Ska jag bygga mig upp här, tänker jag. Fast Builder 2.0. Jag är fucking bäst. Linus, jag har nya vapen nu. Nice it. Jag har nya vapen, det är fan fett sämst. De är inte uppe där, de är inte höger på berget. Är de på berget där? Jag har där dem. Oh, jävlar vad jobbigt sikte. Det är asbra sikte. Oh, what the fuck? Okej, jag kommer droppa den. Det var det sämsta vapen jag har sett. Linus. Jävlar, jag plockar inte upp det nya vapnet. Jag droppade det, det var så dåligt. Jag är redan. Noah, såg du mitt sikte, Noah? Alltså, det där mådde inte bra, alltså. Noah, såg du mitt sikte där? Nej, men det, man kunde se någon sak med den där. Det där var det sämsta jag sett. Jag kommer aldrig ta med det. Ska du också streama, Linus? Det där verkligen är ruttna sämsta jag sett. Sen tar en kill på honom, då är jag klar med en challenge. Nej, jag tänker stanna ner för jag vill inte dö. Whoop! Whee! Bille, ibland kan alla undra hur du faktiskt mår. Du Linus, jag har 3 kills. Fråga Noah, jag är fan on fire alltså. Ja men 3 kills, nice it. Men du ska se mina kills, what the fuck! Alltså de är ju för dig. Nu har jag sett att du dog. Nej då. Men, ge mig launchpad. Ja. Vi har fett jävla överläge här, vi kommer vinna så jävla easy. Är det dropp? Jag kommer vinna med 3 kills, kan jag lägga... Oh my god, ställa upp nu där. Can I please open it?
Nej, jag tog den! Nej! Oh my god. Det finns den här. Jag måste klara min challenge. Om man kommer hit och dör, okej, det var ingen närheten. Okej, det var bra. Var ingen närheten här. Är du säker på det? Ja, jag ser ju på kartan. Ja, men jag tänkte mer på motståndare kanske. Ah, minigun! Nej. Du måste ta upp den. Jag kommer ta upp den. Sådär. Ska medkit här? Ska medkit. Medkit. Och sen dricker du slurpen också. Ja, så ska jag ta stor shield. Det är så det funkar liksom. Sådär. Då tar jag stor shield. Jag gillar att du ska backa tillbaka också för att inte... Det får ta lite skydd för att inte... Fast det finns en enda jävel i närheten. Det är två kvar i laget. Kom igen, det här så... När vi går ner med lite... Du vinner med 3 kills. Men det är... Mina kills har varit bra dessutom. Det är det som är bra tycker jag. Det tycker du. Men det, de har varit okej faktiskt. Jag skojar inte ens. Var rätt snygga faktiskt. Jag ska riva allting nu, kolla här. Bara mörka sig om det där. This is what I call gay. Här har vi guldmaterial. Ni två kan köra match under tiden. Jag måste kolla mitt material. Om det är okej. Det är så pass viktigt. Va? Ja. Ni kan köra match under tiden alltså. Jag håller på att föra över en video. Jag håller på att kolla nu på min amazing win game där. Mitt sjuka win game. Det är ju typ det sjukaste jag sett. What is this? What is this shit, dude? Den där inte ens håller inte ens på länge. Så kommer jag stoppa in den här. Stoppa in det andra hålet. Why is those dance so short, dude? Stoppa in the other hole. And then I do this. Mark nay. Mark this one. Kopiera. Där har vi det. Good shit, bros. Summer tighter. Hey, hey, summer tighter. Na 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 na. Summer tighter. Återfan! Den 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 den. Återfan! Jag känner mig av faktiskt ganska snyggt. Ja. Nu får du fan komma in och köra så. Jag är här. Jag dansar ju. Så måste du trycka ready. Finns inte sniper shootat i squad? Nej. Precis. För de som kanske vill komma imorgon, vad börjar klockan 9? Börjar matcher på Sturevallen, fotbollsturnering, Stureskolan har. Kom och titta. Om det är någon som känner för. Vänta! Oj. Yes, jag ska gå ner och göra en sak. See you later. Ja, fan, du är inte här ändå så det spelar ingen roll. What is it? Var ska vi då? Jag tycker vi ska hoppa Lonely Lodge. Nej, vi ska hoppa Lonely Lodge. Jag tänker hoppa Lonely Lodge.
Ja, kan jag få dem här då? Ja, men sätt inte ut på dem idag, för då kommer folk hoppa dit. Jag ska filma en till video, känner jag. Jag filmar det måste göra. Video. Nej, jag kan inte klippa skiten. Du får vara med då. Yes. Yes. Du måste först ha tillåtelse av mig för att du ska få filma. Allihopa. Men fuck vad det där. Jag kanske inte vill att min röst är med. Ja. Så du får fråga mig om lov innan du gör saker och ting. Hej, sen allihopa, välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi sitta här och köra lite Fortnite tillsammans med Noah Svenningsson. Ja, helt enkelt Svenningsson, så ni kommer att tror du? Ja. Ville Kille K kommer kanske vara med om någon undrar. Fast det är jag som är pro-playern här, så det är lugna puckar, va? Nej, det är inte. Jo. Jag kanske keyboard om jag vill, fast jag orkar inte ta fram skiten. Då måste jag ta fram mitt... Jag kör det nu. Då måste jag ta fram mitt keyboard så att jag kan ställa upp den på. För jag har en tv på en bänk som är för liten och jättestor, så jag kommer att jag med att sitta för nära. Ja, det är komplicerat att ta fram skiten. Bara. Nej, det är bara det. Kort sammanfattning. Alltså, åh. Vad kul. Jag funderar på att göra det. Hallå, jag gör det efter den här matchen. Då drar vi in en double pump. Perfekt. Jag skar och double pump. Det kan inte bli bättre. Nej, det kan faktiskt inte. Fuck. Jag skulle vilja ha den nya vapnet. Jag vill kunna se folk genom väggar. Fast det är inget bra. Ja, det vet jag. Jo, det kan vara bra ibland. Ibland kanske. Där har vi det. Klarar av en challenge. Nu har vi tagit alla kister i Lonely Lodge. Ja, den gjorde jag första veckan. Jag gjorde den första typ dagen. Alltså, jag gjorde inte det, okej? Okay? Och där droppar vi in en silence-pistol. Och för övrigt, jag har small shield potions åt dig, 3 stycken. Har du? 4 stycken menar jag. Om du är intresserad. Nej, men det är lugnt. Jag tar massa minisvampar här. Men det var ju dumt. Nej. Okej. Okay. Ja, här finns en tidskista. Sådär, jag ska bara... Nu ska jag sätta... Nu ska vi köra keyboard power här. Kör det där nu. Nej, jag ska. Ja, jag trodde jag tagit fram det. Nej, jag håller på att ta fram skiten. Ja. Nu ska du få se på en pro player i världsklass. Ja, rolig då. Vadå är roligare? Vad menar du? Ursäkta gott folk att jag kommer sätta mig här under och campa. Jag ber så hemskt mycket om ursäkt. Det är lugnt. Lamborghini, Lamborghini. Ja, där kom Kille K tillbaka. Ja, Kille Kåten tillbaka. Kör ni match nu, Bill? Vad gör ni? Ja, vi är mitt uppe i en match. Jag har fullt upp här. Det är bra, för jag ska kolla, jag ska klippa lite nu. Så ni kan köra ni.